har gått i mål. Nu kan han sätta Luleå i ledning i kvartfinalen, den tredje i bäst av sju. Men Enroth svarar, räddar och jublar rejält också. Ja, ger Omark en ordentlig blick där, Enroth, efter räddningen. Och Omark kör ett loop också, en liten loop runt Enroths mål. Misstänker att han säger några ord till Enroth också.